tyvärr så ser det ut och det kommer regn redan under morgonen. Och man får räkna med skurar av och till under stort sett hela dagen. Framåt kvällen så finns det väl lite solchansen då. Hur ser det ut resten av helgen då? Ja, den här solchansen den är inte så långvarig utan det är just under kvällen och så kan det vara klart en bit in på natten. Men sen så till lördagen så kommer det in nya skurar och man får nog räkna med att det kommer några skurar under lördagen. Men det finns lite sol emellan de här skurarna också.